Jag skulle bara informera er om nästa vlogg. Det är så här att jag är hos Vännäs nu här. Hos mina vänner från församlingen. Men jag skulle bara rekommendera er att åka till Kåsjön i Partille. Ganska nära Allum. Och jag ska också säga också att om ni vill se mig och Tindra igen på Agonian så kommer den vloggen därifrån. Faktiskt. Nästa gång. Det är vecka 36 så åker jag dit. Om ni vill se det så kommer vi vlogga då. Och dessutom så kommer jag till mig vlogga imorgon igen. För imorgon ska jag laga mat igen. Så missar inte det. Jag ska bara informera om det. Och om ni ser den här videon så kommer jag också lägga min vlogg i beskrivningen. Plus att jag kommer också lägga filmen Frost 2 i beskrivningen. Och även familjen Valentin också. Så glöm inte prenumerera nu. Glöm inte det. Så ses jag nästa video. Så glöm inte prenumerera nu. Ha det bäst. I love you. Bye.